Hej rotarianer i distrikt 2340. Januari och dags för ett månadsbrev till. Sen en dryg vecka lever vi med problemet att vårt datasystem har blivit kapat. Eller kidnappat kanske man ska säga. Ni har fått information om det per e-post. Jag hoppas att det har kommit ut till alla. Men det är ändå frågor kvar upplever jag. Och några av dem kanske jag kan räta ut nu. Att datasystemet blir kidnappat, eller kapat, hur vi nu kallar det. Det innebär i klartext att någon har manipulerat systemet så att vi inte kommer åt informationen. Och dessvärre kommer vi inte heller åt informationen på en säkerhetskopia, på en backup. I varje distrikt så finns det en IT-samordnare, en DITS. IT-samordnaren i vårt distrikt är Åke Brun ifrån Örebro. DITSarna har jobbat intensivt med att försöka komma fram till vad problemet består i och hur man löser det. Och de är nu en lösning på spåret. Att försöka att återuppliva så långt det är möjligt, återskapa det här datasystemet. För de flesta av er heter datasystemet Rotary.se med en massa funktioner som är kopplade till det. I datavärlden eller som dataprogram så kallas det Club Admin. Det som händer nu är att man försöker att så långt som möjligt återskapa det här Club Admin. Och man börjar med medlemsregistret. Och det tror man ska kunna vara klart ganska snart. Att återskapa resten av det här datasystemet trodde man från början inte var möjligt. Men i takt med att våra duktiga tekniker och datasamordnare har jobbat så verkar det finnas visst hopp om att kunna återskapa även en del annan information. Till exempel de dokument som vi har sparat i datasystemet. Tills vidare är det dock fortfarande så att det finns inget medlemsregister, det finns ingen möjlighet till närvarorapportering, man kan inte använda de gruppadresser som finns för att utskicka grejer, det går inte att lägga in nya program och det går inte att se vilka program som är på gång i klubben. Inför det här återskapandet så vill jag i alla fall be er i klubbarna att inte registrera nya medlemmar och att inte registrera medlemsförändringar. Det går inte att göra i Rotary.se rent praktiskt. Men använd inte tills vidare Rotary.org för några ändringar. Lägg inte in nya medlemmar i Rotary.org. Snälla, ha lite tålamod och vänta. Och så hoppas vi att DITSarna lyckas lösa medlemsregistret som den första åtgärden. Nomineringen av distriktsguvernör är aktuell just nu. Tillhör du en klubb som inte haft en distriktsguvernör någon gång? Eller var det väldigt länge sedan din klubb var representerad på det sättet? Eller är det bara så att du vet någon som du tycker ska vara väldigt lämpad som distriktsguvernör? Lämna förslag till mig. Det finns egentligen bara två hårda krav på distriktsguvernören. Denne måste ha varit president i en klubb och denne måste ha varit med i Rotary i något år. Vi behöver bra ledare i Rotary. Lämna gärna ett förslag till mig på en bra kandidat till posten som distriktsguvernör. Rotary Foundation har ju, som jag skrivit i tidigare månadsbrev, beviljat bidrag till så kallade district grants, det vill säga ettårsprojekt. Jag har lovat en redovisning av några projekten. Jag har bett Anders Svensson och Rotary Foundation-kommittén i distriktet att ge mig några förslag. Först ut kommer ett projekt om en föräldrakooperativ skola i Uganda. Den ryms inte i det här månadsbrevet, men jag kommer att se till så att ni får en liten redovisning inom de närmaste dagarna. I övrigt så är TRF-kommittén i startgroparna för att starta en så kallad 100-klubb. Det vill säga att underlätta för medlemmar som vill ge pengar till Rotary Foundation, till årliga fonden.
att genom en månadsöverföring ge åtminstone 100 kronor i månaden. Det kommer att komma ett brev från TRF-kommittén om det. Och apropå vår framtid. Raila eller Ryla är på gång igen i början på april. Det kommer en inbjudan. Den går ut nu med hänsyn till att vi har lite problem med utskick via vårt datasystem. Via assisterande guvernörerna. Fundera redan nu på om du i din klubb eller i din närhet på övrigt har en lämplig kandidat för Ryla, för Raila. Mer information kommer via assisterande guvernörerna. PR för Rotary är det alltid läge för. Många av er har kanske saknat PR-nytt. Den där lilla skriften från PR-kommittén med praktiska tips. Var lugn. PR-kommittén under hösten framförallt hjälpt klubbar och individer med stöd och råd hur man använder datasystemet och de verktyg som finns för PR. Men det kommer ett nytt PR-nytt med praktiska tips och länkar. Det kommer i februari. Avslutningsvis så vill jag påminna om att Rotary.org fortfarande fungerar utan vårt datasystem Rotary.se går inte att använda just nu, men Rotary.org funkar precis som vanligt. Med en enda reservation. Registrera inte medlemskap eller medlemsförändringar i Rotary.org. Så använd Rotary.org till allt annat. Där finns massor med litteratur och där finns för klubbfunktionärerna statistik av olika sorter. Och det finns ett hjälpmedel för er som vill göra affischer. Eller Facebook-reklam. Kampanjen Rotary People of Action lever fortfarande. Där kan ni göra egna broschyrer. Det kommer säkert att finnas en blänkare om det i PR-nytt som kommer i februari. Till dess, ha det bra i Rotary-klubbarna.